Jag håller på att ringa upp just nu Emil Kraft, Helsingborgs IFs ytterback som var med på januari-turnén. Vi säger hej och välkommen då, Emil Kraft. Hejsan, tack så mycket. Du är kvar i Sverige? Det är jag. Det är inga affärer på gång? Nej, det blir det inte. Nej. Är du säker på det, eller är det rätt lite tveksam där? Om man, Nej, jag blir kvar i Sverige. Hur ser du på Johan Larsson som du känner väl från landslagets läger, stack till Brøndby? Är du förvånad att han väljer Brøndby? Det blev ju snabbt en diskussion på sociala medier. Hur kan han gå till danska ligan? Det är inte mycket bättre än allsvenskan, eller snarare sämre. Jag vet inte. Jag tror det kan vara bra för han. Faktiskt Brøndby är en stor och bra klubb i Danmark. Och jag tror det kan passa han faktiskt. Han tar inte det här jättestora steget, han tar det här kanske lite mellansteget, och jag tror det kan vara bra faktiskt. Och sen tycker jag danska ligan är lite bättre än svenska ligan också. Du har fått testa dig själv nu i A-landslaget, var med på januari-turnén. Hur känner du att du står dig? Skulle du vara redo för en större liga snart? Nu vet vi att det inte är något på gång just nu, men du har fått en hel del erfarenhet från A-landslaget det senaste. Vad sa du? Jag hörde inte det sista. Du har fått en hel del erfarenhet av A-landslaget det senaste och fått testa dig på en högre nivå än allsvenskan. Ja. Vad har det betytt någonting för dig? Vad tar du med dig in i säsongen av det? Nej, men det är klart att alltså, när man är med där och får spela, det är klart att man höjer som fotbollsspelare, och du lär dig mycket när du är med där. Sen liksom, jag vet inte, jag vill ju gå utomlands, och den biten sen får man se när det kommer liksom. Jag drar inte bara för att jag ska dra utomlands, så vill jag sitta. Ska kännas bra, det ska vara rätt klubb. Sen om det är nu till sommaren eller om ett år, det får vi se liksom. Om du känner, hur mycket snackar man i omklädningsrummet om det här deadline day, att nu vet man om man är på väg eller inte? Hur mycket följer ni det? Nej, jag följer inte jättemycket faktiskt. Och jag tror inte det är så mycket snack i omklädningsrummet heller om det. Om jag ska vara helt ärlig, det är rätt lugnt. Händer liksom, och det är inte någonting man kan göra åt som spelare. När man du läser ju ändå HD och liknande, utgår från lokaltidningen Helsingborgs Dagblad. Ja. När man läser liksom det som ändå är en del av fotbollen, vad som man vill, eller är att Henrik Larsson, ny managern, går ut och säger att Smarason, han har för hög lön, du måste flytta på dig. Att, hur hanterar man det som lagkamrat, att en spelare blir tillsagd att nu får du röra på dig, du är för hög utgift? Nej, visst, det är jättetråkigt nu i Arnors fall, så jag tycker han är en bra fotbollsspelare och framförallt en jäkligt härlig person. Men samtidigt är det inte något vi spelare kan styra. Det är tråkigt när det händer, men sån är fotbollen, så är det då. Det kan gå snabbt. Ja, hur känner du ditt kontraktsläge? Är det något att ni pratar med HF om att förlänga, eller har ni en gemensam plan att vi spelar ett halvår till, sen ska vi försöka flytta det i sommar? Nej, det är väl inget direkt som är sagt så. Jag förlängde ju i somras. Då förlängde jag ett år, så jag har ju hela denna säsongen till nästa år i juni. Men tanken är vad jag vill själv inom detta året, jag vill ta nästa steg. Sen om det blir nu i sommar eller vinter, får vi se. Hur resonerar man där? För man märkte ju när man pratade just med Johan Larsson, som kände att jag har spelat så länge i allsvenskan, jag vill verkligen testa någonting nytt. Mm. Samtidigt så han gjorde en kanonsäsong, blev framröstad till bästa försvarare och så. Och sen så tyckte han ändå att han var förvånad över att han inte fick så många bud. Att det kan ändå är rätt tufft. Tuff marknad så att säga. Hur skulle du ställa dig till det? Är man då beredd att rucka på sina krav? Jag vet inte. Jag vet inte om vad heter det? Hur Johan hade, om han hade mycket klubba efter sig eller så. Han uttryckte att han var förvånad att han inte hade så mycket efter den starka säsong han hade gjort. Ja, det tycker jag också. Han gjorde en jäkla bra säsong. Han tog 8 mål och massa assist, så han gjorde en jäkla bra säsong. Så det är lite förvånansvärt om det inte var mer klubba ute efter han. Det tycker jag mest. Samtidigt tror jag Brøndby är en bra klubb, och jag tror han kommer göra det bra då också liksom, och trivas där med. Mm. Du har ju Henke Larsson som tränare nu. Man måste ju fråga, vad är dina första intryck? För de som inte har sett tidiga program du har varit med när vi har sänt och sådär. Nej, men det är en väldigt bra tränare. Man märker
att han har varit med om mycket liksom. Så man märker många stor respekt för han, och tycker att man ska ha liksom det han har varit med om. Liksom han säger någonting så köper man det. Du argumenterar inte tillbaka direkt och så. Men jag tror det kan bli jäkligt bra med Henke faktiskt. Det är ingen som har kommit med landslagströja från VM94 och bett om en autograf alltså, utan det är bara att man har lite mer respekt för honom. Ja, ungefär så. Ja, okej. Du har inte jagat något sen vi såg senast? Nej, faktiskt inte. Jag har inte varit hemma än. Nej, Emil avslöjade att hans pappa sköt, men höll i bössan för att Emil själv hade inte licens eller hur det just nu var. Det. Du satt bara med. Ja, precis. Jag satt bara med. Ja. Tryckte ja, lite på avtryckan. Ja, det är bra, Emil. Ja. Du, vad härligt att du kunde vara med oss. Ja, det var kul att vara med. Ja. Lycka till under säsongen nu. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Ha det så bra. Ja, detsamma. Hej. Hej då. Hej, hej. Ja, det var en jaktskandal. Det var sannoliken en jaktskandal.